Ja, då säger jag god morgon. Janne Persson heter jag och jag är värd i den tredje fredagssoffan som vi sänder härifrån Stadshuset. Det här är en aktualitetskvart för Borås stads anställda. Och ni kan ju se den direkt som ni gör en del av er här nu då. Och andra har ju då kopplat upp sig på den länken som vi lägger ut på intranätet. Sen är det ju så att man kan se den om man bara har en internetuppkoppling också. Så att du går in på Bamboozer, Bambuser, och så skriver du där i sökfältet fredagssoffan. Så kommer de här programmen fram, det här programmet och de som vi har sänt tidigare då. Jag har ju fått en del reaktioner på de här två första sändningarna. Och efter första sändningen då så var det någon som sa till mig att jag tittar inte tillräckligt mycket i kameran. Och sen så efter andra programmet så var det en som sa till mig att du tittar för mycket i kameran, du tittar inte på dina gäster. Så att det är ju en balansgång det här som ni förstår. Det finns antagligen lika många åsikter om hur jag ska vara och säga och göra som det finns tittare. Men så är det. Det är kul. Vi sa ju förra sändningen att vi jobbar lite amatörmässigt och det var också någon som kommenterade. Det är inte alls amatörmässigt, sa de. Men vi jämför oss inte med SVT och andra nyhetskanaler som är rikstäckande. Men nu hörde jag i veckan att det var någon i Stockholm som sa att sånt där som ni håller på med, det tittar vi på upp i Stockholm så att vi kan få lite tips och idéer på vad vi kan ta upp. Något ifrån landsorten, som de säger då. Och det vore ju kul om de tog upp någonting utav det vi tar upp här, även på Riks-TV då. Sändningen är ju till för Borås stads medarbetare då. Och vi pratar ju om olika verksamheter som är här i Borås stad och lyfter dem och belyser olika delar. Vi har ju så rikt varierat utbud utav verksamheter som vi har då. Nu är ju Borås stad aktuellt i ett speciellt hänseende just nu. Jag kan ju inte gå förbi det här med att Borås är bäst i landet på att sparka boll. Nej, förlåt Simon Bank och Göran som sitter här. Fotbollsintresserade. Det är ju spela fotboll som det heter och det är ju kultur, jag vet. Det är ju vårt allas Älvsborg som tog SM-guld i söndags då. Och det är vi ju jättestolta över i Borås. Och det är ju så att någon av er kanske som tittar var nere på Stora torget och firade ledarna och spelarna där. I vilket fall som helst så är det bra för Borås att Älvsborg vann. Och vi är oerhört stolta, vi som jobbar i Borås stad, över den framgången som Älvsborg hade. Eller har där på fotbollsplan. Under veckan så har ju det hänt en hel del. Jag ska inte sitta här och rabbla upp massa saker som har hänt och inte heller säga vad som kommer att hända. Vad som kommer att hända kan ju ni se på intranätet. Längst ner på sidan så står det då veckans händelser och där kan ni klicka på den länken och så får ni reda på allt som händer i Borås i veckan som kommer. Och det är kommunikationsavdelningen som sköter om den informationen då. En sak som har hänt som jag ska lyfta, det är att arbetsmarknadsförvaltningen hade en integrationsdag som gick av stapeln nu i veckan, i tisdags var det väl. Och när vi pratar om det här med arbetsmarknadsförvaltningen så vet jag att de har gått ut med en förfrågan om, hör och häpna, sommarjobb 2013. Så att de har en förfrågan ute hos alla förvaltningschefer där de vill att du där ute ser om du har några idéer om sommarjobb som vi kan sätta våra ungdomar i sommaren 2013. Så prata med din chef om det om du har lite idéer om det. Men till den här integrationsdagen då. Med anledning utav den så hälsar jag då fredagens gäst välkommen. Jennan kommer in här på er vänstra sida där och sätter sig i soffan. Tackar. Det blir bra så va? Ja. Och du rev inte ner mikrofonen? Inte idag. Det är bra. Ja, Jennan Ganic. Och du är verksamhetsutvecklare på Arbetslivsförvaltningen.
Och ja. Ditt namn stavas DZ och så ska det uttalas J. Det kräver en förklaring. Det gör det, det gör det. Och jag har fått så många olika varianter. Ja, uttalet på, du har fått namn. Heta en hel del, förstår jag. Bland annat så blivit kallad för Senan, Jänan och annat. Ja. Så att det är så som det. Vem är du, Jena? Berätta. Jag kom ju till Sverige, man kan väl börja där då. Liksom. Jag kom till Sverige i början av 90-talet, i december 92. Okay. Från Bosnien och Herzegovina. Mm. Och här i Sverige så har jag utbildat mig till civilekonom med inriktning mot marknadsföring och organisation och ledarskap. Vad gick du på skolan? Här i Borås? Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Jag läste i Uddevalla. Okay. Och sedan sista året så läste jag på Handels Göteborg. Ja. Förutom civilekonom eller utbildning så har jag även läst väldigt många poängpedagogik. Mm. När det gäller min yrkeserfarenhet så har jag bland annat jobbat som lärare på Almos gymnasiet här i Borås. Jag har jobbat som coach och lärare i ett ESF-projekt under ett och ett halvt, två år. Och innan jag fick anställning på arbetslivsförvaltningen så jobbade jag 6 år på Arbetsförmedlingen. Okay. Med gruppen nyanlända eller utrikesfödda. Oh, ja. Och sedan maj månad i år så är jag anställd på arbetslivsförvaltningen. Vad är det viktigaste i ditt jobb som verksamhetsutvecklare nu då? Det viktigaste, alltså det som styr mitt arbete, dagliga arbete, det är ju det programmet för ett integrerat samhället. Mm. Det är ett program som är väldigt bra skrivet. Men, och detta är det som är taget utav politikerna, precis, då i fullmäktige? Precis, det är det. Och den är ju framtagen 2002 och sista gången var den reviderad 2011. Ja. Och i den formen som det är skrivet idag så gäller den till 2014. Ja. Det problemet som jag har i mitt dagliga arbete, det är ju där liksom att där saknas det tydliga och mätbara mål. Ja, just det. Och en dokument som är väldigt bra skrivet, men utan de här målen, tydliga mål och mätbara mål, så blir det väldigt svårt liksom att jobba med de här frågorna, för att integration, det är ju väldigt brett begrepp och det är alltså... Det omfattar väldigt mycket arbete, så jag jobbar ju på arbetslivsförvaltningen, men alltså det är ju alla förvaltningarna som är involverade i det här arbetet. Hur ska du få de här målen satta då, eller har du någon tanke på det? Jag hoppas att det här integrationsdagen var ju liksom ett startskottet i den riktningen. Ja. Så att bland annat så har Lena sagt att Lena Palmén. Ja. Att vi ska bara ta de här siffrorna liksom, där vi ska kolla upp bland annat liksom, hur stor andel av personer som är anställda inom Borås stad, alltså tillhör den här målgruppen. Ja, just det. Jag pratade med Svante Stomberg, kommunchefen här, och han var lite förvånad över att inte vi hade de här siffrorna på det som du sökte där, va, med utlandsfödda eller hur det var. Precis, och det var år 2007 som man sista gången redovisade de här siffrorna. Ja. Och samma år så var det liksom en glapp, alltså för att i programmet för integrerat samhälle så står det att Borås stad som arbetsgivare ska återspegla hur Borås invånare ser ut. Ja. Och då fanns det en glapp på cirka 10%. Och här ska också vara väldigt tydlig, som jag är inte ute efter att kvotera in folk. Nej. Det är inte det jag är ute efter. För det är det liksom jag har fått lite frågor och kritik och allting. Okay. Men jag tror liksom utbildningsmässigt så finns det väldigt många bra individer som är anställda. Eller som finns där ute, som är arbetslösa. Som kan komma i fråga för anställningar både i Borås stad och i andra företag. Absolut. Då. Så. Ja, just det. Berätta om den här konferensen nu. Blev det som du ville? Och... Det blev ju verkligen alltså... Jag är väldigt positivt, alltså vi har fått väldigt mycket positivt, liksom positiva kommentarer efter den där dagen. Och vi tar tillfälle i akt också och tacka alla de här. Ja, du vänder dig in i kameran där och tacka alla. Precis, och tacka alla kollegorna och alla de andra också som gjorde det här, som gjorde att den här dagen blev så lyckad som det blev. För att det blev ju faktiskt lyckad. Och när jag får lite... När jag stämmer av med olika förvaltningar nu, med olika samverkande myndigheter, så har det satt igång liksom lite debatten, och det var precis det som var målet också med den här dagen. Mm. Var det någon som sa något på konferensen som du blev överraskad utav? Det där som, alltså första grejen som, vi alla var ju överens att
all det här arbetet, det kan bli bättre. Ja. Alla, vi var ju överens om detta. Mm. Samverkansordet var ju ett annat ord som var liksom, som nämndes väldigt mycket. Integrationsarbete, det ska vara viktigt på riktigt. Mm. Det var en tredje grej. Men en grej som jag kommer att komma ihåg från den dagen, det var just det liksom när vi hade debattpanelen där, så kom det faktiskt en fråga där liksom, vi pratar om integration, men inte en där personen som satt i debattpanelen liksom hade invandrarbakgrund. Nej. Och det var det som Det slog dig liksom, och det kommer att sitta fast. Ja. Men det är så verkligheten ser ut också, så det. Ja, visst är det så. Du nämnde i BT när jag läste en artikel där i måndags om det här med SFI:n. Och du hade idéer om hur man fortare kunde lära sig svenska och så. Och svenska språket är ju ett väldigt viktigt instrument i integrationen och när vi kommer ut. Vad har du för idéer där? Absolut, och det är just de här första 2 åren när de här individerna som kommer till Sverige liksom, jag brukar nog säga att de är nästan avgörande om man kommer att lyckas med integrationsarbete eller inte. Och just språket är ju en av de här bitarna som är väldigt viktiga, och det är det som är det första steget. Just nu, alltså, jag vill bara säga att utbildningsmässigt så har jämfört den här gruppen utrikes eller invandrare första och andra generation med övriga boråsare i allmänhet, alltså, så skiljer sig inte de här siffrorna så mycket. Alltså, det finns ungefär lika många gymnasieutbildade utrikesfödda som boråsarna på högskoleutbildningar som boråsarna. Problemet som vi har i de sista 2 åren där vi får väldigt många procentuellt sett flyktingar som kommer, som får uppehållstillstånd i Sverige med väldigt låga utbildningar. Ja, just det. Alltså, du har hela analfabetproblematiken där då? Upp till mellan 50-75% av de här individerna som får uppehållstillstånd idag i Sverige, eller som kommer till Borås, kallas för kortutbildade / analfabeter. Ja. Och det är det som är problematiken. Vi har ju på gång ett samarbete här liksom nu med SFI och med några andra verksamheter, så vi alla studier visar, ska de kunna lära sig svenska så måste de först knäcka språkkoderna på deras eget modersmål. Okay. Så det är där vi har liksom på gång lite aktiviteter och Ja, det är ungefär som diskussioner som har varit i skolorna. Jag är ju gammal skollärare då, så att där hade vi då också hemspråkets betydelse för övrig språkutveckling liksom. Precis. Så att det ligger i den problematiken då. Och det som jag också vill skicka, liksom, man kan inte jobba med, alltså utbildningen ska individuellt anpassas. Man kan inte jobba med de här individerna som man kanske jobbat på 90-talet på SFI. Så. Och SFI gör väldigt bra jobb, alltså det är så det är. Ja. Vad är dina framtidsplaner här nu då? Vad tänker du om Borås stad och framtiden? Mina framtidsplaner när det gäller just integrationsarbete, det första som jag har är just det här liksom med arbete på SFI där vi måste bli mycket bättre på detta. Sedan, det är de här siffrorna som vi kommer att få, alltså andelen personer som är utrikes eller som har invandrare bakgrund inom Borås stad, vi måste följa upp dem. Ska det vara okej liksom att det är en glapp på cirka 10%? Ja. Det är liksom som det skiljer. Så jag menar, man måste också göra något med de här siffrorna. Sedan måste man också lyfta upp samverkan med andra myndigheterna. Alltså med Arbetsförmedlingen. Vi måste också... Är det Arbetsförmedlingen? Vad är det mera för myndigheter du tänker på? Är det samarbetspartners? Det finns ju Försäkringskassa. Det finns ju primärvården. Ja. Sen vi får inte heller glömma frivillighetsorganisationerna som gör ett kanon. Ja. Det är en bra jobb. Mm. Så det är ju liksom... Hela det här samverkan är väldigt bra. Ja. Så det ingår i din vision för Borås stad 2025? Absolut. Det här arbetet absolut. Då? Och en sak till som jag vill bara liksom säga nu på stryka under. Det här med interaktionsarbete, arbetslivsförvaltningen är ju bara motor i det här arbetet. Ja. Jobbet görs där ute. Vi behöver koncerntänkande internt inom Borås stad. Ja. Det görs av varje förvaltning för sig. Tiden börjar närma sig sitt slut, Jennan. Det var spännande att ha det här som gäst. Vad säger vi om vädret? Tittar ut, det är molnigt. Det blir väl inte bättre än så här den här helgen kanske.
Det är en plusgrad här utanför stadshuset och jag heter Janne Persson och jag tackar för att ni har tittat och kanske så ses vi nästa fredag igen.